Ja, ni vill ju höra när jag sjunger för er, så jag tänkte köra en liten bit ur en Lea Rimes-låt. Så får ni väl hissa och dissa efteråt och så får vi se om jag ångrar det. Men jag vill inte visa mig när jag sjunger, för det är lite väl mycket, så jag tänker vinkla kameran mot Theo. Och han är väldigt kelig just nu, så han kan försöka hoppa upp min fan. Men vi kör! I don't like to be alone at night, and I don't like to hear I'm wrong when I'm right, and I don't like to have the rain on my shoes, but I do love you. Ja, det får räcka där, tror jag. Theo vill kela lite. Ja, säg vad ni tycker. Ses sen.